fast man saknar allt av värde. Varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå, ska de genas ut och handlas, hela klärskåpet förvandlas, och sen vansurigt aldrig mera äta nurja ifrån torka. Nu ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta splattbara peng. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Om det är något som man verkligen vet, den 25 smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Det är värt att leva fattig ett tag, och man får vara kung för en dag. Man vaknar samma måndag med obeskrivlig vånda och festat upp varenda liten slant. Förträngt varenda räkning, därför hotas utav verkning. Och för ens har råd till huran, tvingas sätta steron i pant. Om huvudet är tomt, läget förglömt, det är på löningen glömt. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Om det är något som man verkligen vet, den 25 smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Det är värt att leva fattig ett tag, och man får vara kung för en dag. Hit med 10 pepparsorts, stark öl, nöt och sips. Fixar du det jävligt fort, så blir det mycket tips. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Om det är något som man verkligen vet, den 25 smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i bara. Det är värt att leva fattig ett tag, och man får vara kung för en dag. Då är man kung, kung, kung i baren. Då är man kung, kung, kung i baren. Då är man kung, kung, kung i baren. Då är man kung, kung, kung i baren.